Då är det dags för nästa programpunkt som heter 1177 Vårdguiden, en framgångssaga. Teresa Nilsson är varumärkesansvarig för 1177 Vårdguiden och hon har varit med på nästan hela resan från att det började med ett pilotprojekt med telefonrådgivning och sjukvårdsrådgivning på telefon till där vi är idag med, vad ska vi säga, ett allt mer sammanhållet koncept för landstingens och regionernas gemensamma digitala erbjudande inom hälso- och sjukvård. Så jag säger välkommen till Teresa och berätta om det här. Tack så mycket. Jag är otroligt stolt över att få ha varit med på den här resan med 1177 Vårdguiden. Det som idag är en självklar tjänst från vården till befolkningen. Vi är ju etablerade och välkända idag, men så har det ju inte alltid varit. Vi ska ju tänka på att vi faktiskt också var digitala pionjärer när vi började för länge sedan. Jag tänker berätta lite kort om 1177 Vårdguidens historia, framgångsfaktorer och vad som gör 1177 Vårdguiden till den självklara plattformen att fortsätta bygga vidare på i vårdens digitalisering. Om den hade fungerat här. Jag vill börja här. Du är ung, har framtiden för dig i början av din jobbkarriär och just bildat familj. Det är nu livet ska vara som allra bäst. Men så vänds allt upp och ner. På ett läkarbesök får du veta att du har cancer, bröstcancer. Du som precis fyllt 30. Ensam hemma kommer frågorna, vad sa läkaren? Du minns inte. Vad händer nu? Du tänker, kommer jag att dö? Var kan jag få veta mer? Ja, vad gör du? Googlar såklart. Det är bara det att det går inte. Vad gör du? Du googlar såklart. Det är bara det att det går inte, för det här är i mitten av 90-talet och det enda du har är en enkel liten broschyr som du fick av läkaren, producerad av ett läkemedelsföretag. Ja, ungefär så här börjar historien om det som är idag 1177 Vårdguiden. Den unga kvinnan som fick bröstcancer var en av drivkrafterna bakom den sajt som startades 1999 och som idag är 1177.se. Och syftet med den sajten var såklart att erbjuda pålitlig, kvalitetssäkrad och icke-kommersiell patientinformation. Bakom den satsningen då var ett fåtal landsting, även statlig finansiering fanns för den då till en början. Och landstingen anslöt sig successivt, men man såg egentligen inte det här som en del av den egna vårdverksamheten utan någonting som man finansierade men låg lite vid sidan av. Efter några år så byggde man på det här konceptet lite till, även med sjukvårdsrådgivning på telefon, via det nya numret 1177. Så 2006 så var det 6 stycken pionjärlandsting även där som då kunde erbjuda både råd om vård på webb och telefon till sin befolkning. Och vi som jobbade med det här konceptet då tänkte, wow, det här måste ju alla landsting och regioner snabbt haka på. Det här bygger vi snabbt ut över hela Sverige. Vi tyckte det var så fantastiskt. Men det tog faktiskt lite tid innan det här blev verklighet för alla. 2010 var nästan alla landsting och regioner med i både webb- och telefonitjänsten. Då tog vi nästa steg med vår sajt, 1177.se. Det som hade bara varit nationell information kunde nu kompletteras i 21 olika landsting och regioner med de egna regionala mottagningarna, nyheter, artiklar och allt annat man behövde ifrån ett regionalt perspektiv för att hitta rätt i vården. Det var egentligen då först som det blev en verklig del av landstingens egen verksamhet och det var då först som både kännedom och användning tog fart. Vi var ju inte riktigt klara ändå.
Det tog ända fram till 2013 innan vi hade det här sammanhållande konceptet för hela Sverige. Då gick 1177 som fanns i 20 landsting ihop med Vårdguiden som var ett lika framgångsrikt koncept som 1177 men som bara hade funnits i Stockholm tidigare. Och då för första gången fick vi den här gemensamma tjänsten för råd om vård på webbtelefon. Det senaste steget vi har tagit i 1177 Vårdguiden bygget det är att också införliva e-tjänster i 1177 Vårdguiden. Numera kan man logga in på 1177 Vårdguiden och ta del av sin egen personliga hälsoinformation och göra olika vårdärenden. Av och omboka tider i vården, läsa sin journal eller kanske gå ett stöd- och behandlingsprogram via nätet. Det här visar vi inte kunderna sådär. Det här är så vi ser ut idag. Vägen har absolut inte varit spikrak, lite hackigt, lite ryckigt men hela tiden framåt. Vi hade ingen masterplan från början. Vi hade idéer och visioner och det har successivt växt fram. Och tittar vi på användningen så är den väldigt, väldigt hög. Det är otroligt många kontakter med vården som idag sker via 1177 Vårdguiden. 7,5-8 miljoner besök i månaden på vår sajt. Det är ungefär som DN och i svenska IKEA. 1,8 miljoner inloggningar kommer till på det varje månad. Och det här är en siffra som ökar för månad för månad. Och även våra sjuksköterskor runt om i landet svarar på 400 000 samtal per månad. Ger sjukvårdsrådgivning, hänvisar till rätt vård, stillar oro. Så vad är det som har gjort att det här har blivit en framgång? Framförallt var vi ju tidiga. Sverige var ju internationellt sett tidiga med digitaliseringen där i början av 2000-talet. Och det var ju också då som 1177 Vårdguiden startade. Och det har varit en uthållig, skulle jag vilja säga, finansieringsvilja också. Från landsting och även staten i att satsa på det här långsiktiga konceptet. Men en avgörande framgångsfaktor var såklart att det är ett unikt samarbete mellan 21 landsting och regioner. Man är ju självbestämmande i Sverige, landstingen och regionerna är självbestämmande och man valde att tillsammans gå samman och göra det här gemensamma konceptet istället för att göra lösningar var och en för sig. Och det är ett otroligt teamwork som står bakom 1177 Vårdguiden. På den här vänstra sidan så är det vi som jobbar nationellt och regionalt med de här tjänsterna. Att skapa innehåll till dem, att förvalta och utveckla dem på olika sätt. Och på den högra sidan här är det vårdverksamheten som använder 1177 Vårdguiden i sin arbetsvardag. 1500 sjuksköterskor, det går att kontakta 18 000 mottagningar via 1177 Vårdguiden. Och det är 115 000 personer inom vården som kan kommunicera via e-tjänster med sina patienter. Så för befolkningen är vi idag en helt självklar del av vården. När vi har gjort undersökningar så är det i den senaste mätningen och då mäter vi bland internetvana, vuxna, som också kan svenska så pass bra så att man kan använda våra tjänster, för de är ju mest på svenska. Då känner alltså 90% av männen till oss och 97% av kvinnorna. Så 94% totalt känner till oss. Och det är också majoriteten när vi frågar vart vänder du dig när du behöver råd om vård. Så är det majoriteten som absolut vänder sig till antingen oss via telefon eller webb. Att vi är en del av vården är ju en framgångsfaktor. Men den andra viktigaste, tycker jag själv, framgångsfaktorn är att vi alltid, alltid har individens perspektiv. Det finns så mycket osunt och osant på nätet om hälsa och vård som spelar på människors oro och rädsla. Och 1177 Vårdguiden ska verkligen vara den här pålitliga källan som man alltid kan vända sig till.
Vi ska göra invånaren och patienten mer kunnig, mer trygg och mer delaktig i sin egen hälsa och vård. Och det är när vi får såna här kommentarer till oss som man vet att vi gör nytta varje dag för Sveriges befolkning. Vi är en del av vården, vi har individens perspektiv. Och den tredje framgångsfaktorn, det är att vi satsar allt vårt krut på kvalitetssäkrat innehåll och kvalitetssäkrade tjänster. Vi har nästan aldrig gjort en nationell marknadsföringskampanj för 1177 Vårdguiden. Vi har inte skapat kännedom och användning genom att lägga skattepengar på reklam. Vi har verkligen, verkligen satsat på att skapa innehåll och tjänster som folk själva väljer att använda. Det tar lite tid att ta fram innehållet till vår sajt. Det ska medicinsk kvalitetsgranskas. Det ska vara normkritiskt perspektiv. Det ska vara anpassat till olika målgrupper såklart. Och det ska vara begripligt och enkelt. Men det är vår enskilt viktigaste faktor för att skapa den här trovärdigheten till tjänsten. Att vi har den här gedigna kvalitetssäkringsprocessen. Och när det gäller ens egna personliga uppgifter om ens egen hälsa och vård, så är det ju otroligt viktigt att det aldrig, aldrig någonsin får hamna i felaktiga händer. Eller att man överlåter den typen av uppgifter såklart till tredje part. Så här är det otroligt viktigt att man har en säker kontaktväg till vården, och den erbjuder vi. Och självklart också jobbar vi mycket med kvaliteten inom sjukvårdsrådgivning på telefon. Det är otroligt, även om man är en erfaren sjuksköterska, så är det ju svårt att bedöma någons tillstånd på telefon. Så till sin hjälp har sjuksköterskan i samtalet ett kvalitetssäkrat medicinskt rådgivningsstöd, och hon arbetar efter en speciellt utvecklad samtalsprocess för att just säkra patientens bedömningen av patientens tillstånd. Och den här satsningen på kvalitet har verkligen också gett resultat. Vi har ett enormt stort förtroende hos befolkningen för den här tjänsten. Man är positiva, man har ett stort förtroende, och 85% vill gärna rekommendera oss till andra. Okej, vi är kända, väl använda och uppskattade. Men är vi klara då? Såklart inte. Människor förväntar sig ju hela tiden nya sätt att kontakta vården, smidigare sätt att kontakta vården, sköta mera själv, självservice som det har varit i andra delar av samhället. Så vi har en del att göra. Men om vi backar lite till den här kvinnan som fick bröstcancer där i mitten av 90-talet. Om hon hade fått det idag, vad hade vi kunnat hjälpa henne med då? Självklart så hade hon kunnat nå vårdens personal dygnet runt via 1177. Hon hade kunnat läsa om sin sjukdom, men också kunnat ta del av andras personliga berättelser och upplevelser av sjukdomen. Hitta och jämföra vård i hela Sverige, och hon hade också kunnat läsa på om sina rättigheter i vården. Framförallt genom den nya patientlagen. Till sin hjälp hade hon också haft en hel del administrativa tjänster. Där hon kunde förnya recept, hantera sina läkarintyg, omboka läkartider och läsa sin journal. Allt för att underlätta i den situationen hon är i. Och det som också är på stark frammarsch in är såklart att kunna ersätta fysiska läkarbesök eller besök i vården med digitala. Att kunna gå en KBT-behandling på nätet, kanske om man känner sig, har ångest eller blir deprimerad av det här sjukdomsbeskedet. Och man kan också snart i alla fall rapportera olika värden in till vården. Så vi har kommit en bra bit på väg såklart. Men ännu inte klara.
Det vi står inför nu, det är att vi börjar planera inför nya generationens 1177 vårdguiden. Vi har våra omtyckta tjänster idag, men de gör var och en för sig ett väldigt, väldigt bra jobb och gör stor nytta. Men de är byggda i tekniska stuprör helt enkelt. De bor i varsitt stuprör här och det går inte att enkelt få ett smidigt flöde mellan de här tjänsterna. Och det måste vi ju bygga bort. För man vill ju kunna starta i vilken kanal som helst av de här och fortsätta vidare. Ta med sig till exempel ett svar från ett självtest man har gjort när man sen ska boka sin tid i vården. Och det här kommer Andreas och Maria som sitter här att prata om i nästa föredrag som startar här 11.50. Men hur vi ska göra detta på ett bättre sätt och samtidigt också vara den här noden där man kan samla sin information på ett bättre sätt. Alla kontakter man har haft i vården, alla hälso- och vårdkontakter vill man kanske ha på ett ställe. Och det kan vara både för ens egen del eller för ens nära anhörig. Och det här vill vi på ett bättre sätt samla ihop för patienten. Men det berättar Andreas och Maria om lite senare. Till den här digitala tjänsterna som då förhoppningsvis är smidigare och mer, vad ska man säga, smidigare att använda digitalt, så tror vi också såklart att i fortsättningen så behövs det personlig rådgivning av något slag. Men vi är ganska säkra på att det inte enbart kommer vara sjukvårdsrådgivning via telefon i framtiden, utan via andra på andra sätt också personlig rådgivning. För att lyckas med detta måste vi göra ett tekniskt byte. 2017 och 2018 håller vi på att byta tekniken bakom de här tjänsterna. Men vi vet också för att lyckas med detta så behöver vi inflöde från ännu fler källor. Det är information, det är andra datakällor, det är andra tjänster och funktioner som måste in i 1177 vårdguiden. Och inte bara att hämta in, tänker vi oss, utan också för att de här tjänsterna ska få spridning och användning i stora delar av samhället, så vill vi också kunna dela med oss av vårt innehåll. Så det kanske inte alltid blir i våra kanaler man startar, utan i andras kanaler också. Så det är en framtidsvision som ni strax kommer få höra lite mer om. Vi är inne i en spännande digital omställning. Det har varit otroligt spännande att vara med på 1177 Vårdguiden-resan hittills. Och det blir säkert lika spännande att fortsätta vad det här blir i framtiden och se vad det kan föra med sig. Men det jag vill att ni ska ta med er från det här föredraget, det är verkligen att jag tycker att det jobb som landsting och regioner har gjort under de här åren har varit ett fantastiskt teamwork, och den här långsiktiga investeringen har verkligen gett effekt. Framförallt genom att vi har ett så starkt förtroende hos befolkningen, och man ser oss som en pålitlig public service-tjänst. Och vad som än händer med 1177 vårdguiden i framtiden, så måste vi verkligen värna om den positionen. Och vi ser också att när vi tillför fler och fler tjänster till 1177 vårdguiden, så går det snabbt för befolkningen att ta till sig dem, anamma dem. Och därför är ju 1177 vårdguiden en självklar plats att fortsätta bygga på när det gäller vårdens digitalisering. Tack! Tack Teresa! Ja, det finns en liten kort stund, om det är någon som har någon fråga som ni vill ställa till Teresa, så kan ni göra det nu. Solklart. Ja, det är det. De har mycket att smälta nu. Uh-huh. Men ni ska stanna kvar och lyssna på framtidsvisionen som Teresa pratade om, som kommer här om ungefär 10 minuter. Men till dess tar vi en liten paus.